Hej och varmt välkomna till Heia-studion där vi idag ska prata med de två spelare som har fått flest röster av juryn och blivit utvalda till månadens spelare i Åbos damallsvenskan och Elitettan. Det handlar om Eskilstuna Uniteds nyförvärv Mia Jalkerud i Åbos damallsvenskan och i Umeå IKs målfarliga junior Monica Jusuba i Elitettan. De tilldelas båda Heia-priset på 10 000 kronor som ska gå till något av deras respektive klubbs CSR-arbeten. Och också de kommer vi få höra mer om i dagens program. Först ska vi dock rikta blickarna mot Eskilstuna och Mia Jalkerud. Varmt välkommen till Heia-studion, Mia Jalkerud. Ja, tack så mycket. Hur är läget med dig? Det är bara bra, tack. Vad härligt. Du har ju precis gjort comeback i Åbos damallsvenskan. Skrev på för Eskilstuna här för en månad sedan och har direkt blivit utsedd till månadens spelare. Åh, ja, det är verkligen kul. Jag visste inte ens först att jag var nominerad, men så såg jag det. Och mina lagkamrater sa att jag var nominerad, så det var väldigt kul. Ja, men vad härligt. Mm. Men så, du skrev på för Eskilstuna här 9 augusti. Sen tog det 11 dagar för dig att efter att du i din första match presenterade dig ordentligt genom att göra 1-0 borta mot Hammarby. Ja. Redan efter 4 minuter om jag inte minns fel. Ja, det var något sånt. Uppenbarligen har det inte varit några svårigheter att komma in i laget och i nya spelsättet. Nej, nej, men det har varit väldigt kul. Jag fick jättebra intryck redan från början av det här laget. Dels väldigt bra spelare, väl mottagen i det här i föreningen. Så att, och spelidén faller jag bara direkt in i. Så att, nej, men det var kul att få en sån bra start. Ja, men verkligen. För du kom ju från en kortare session i Norge där du i januari skrev på då för Arna Björnar. Mm. Och vad jag har hört så var det mycket på grund av din familjesituation som du hamnade just där. Kan du berätta lite grann, varför skrev du på för just den klubben i Norge? Nej, men det började ju med att vi fick tvillingar förra året då, 2020. Och det blev att jag inte spelade någonting på grund av det. För att det var så hektiskt hemma liksom. Så att då tog jag en paus från fotbollen. Men och sen har jag ju en sambo som nu inte spelar, men Guggara som spelade också i Djurgården. Sen i slutet av den säsongen så fick inte jag för nytt kontrakt i Djurgården, eller för nytt. Jag fick inte ett kontrakt helt enkelt. Så att då var det att titta vidare, och då dök det här erbjudandet i Norge upp. Och att vi skulle då få hjälp med hela paketet då, alltså ta hand hjälp med barnen, och vi kunde spela båda två då, i samma klubb. Så det var en möjlighet för oss att fortsätta spela fotboll på elitnivå, och trots vår familj då, ja, eller att familjen kunde följa med. Mm. Så hur trivdes du i Norge? Alltså rent i laget och så trivdes vi väldigt bra. Det var inget fel på liksom föreningen i sig. Det var bara att det strula till oss lite. Vi fick inte förskola som vi hade lite blivit lovade. Det blev lite strul där med ansökan, så vi blev lite oprioriterade. Och så det blev inte riktigt, det, på sidan av fotbollen så blev det inte riktigt som jag tänkt oss. Vi fick inte så mycket återhämtning som vi ville ha och som vi tänkte oss vi skulle få för att kunna prestera max. Så att vi valde efter mitten på säsongen nu att vända hem till tryggheten i Sverige och bosätta oss här igen då. Mm. Hur kom det sig att det blev just Eskilstuna då? Nej, det var bara, vi tittade runt, agenten kollade runt och Eskilstuna var de som var intresserade just nu under sommaren. Och för mig blev det liksom, jag ville bo i Stockholm. Eskilstuna är en timme bort från Stockholm, jag kan pendla den vägen. Och jag tyckte att det var ett intressant lag, de låg också bra i tabellen och det är ett etablerat lag i damallsvenskan som jag inte kände att jag kunde tacka nej till. Så att på så sätt så blev det Eskilstuna. Mm. Du har ju varit i Norge tidigare i en session också. Tycker att det är någon skillnad på fotbollen
där och här så att säga? Ja, alltså den är lite mer, det är lite mer fysisk fotboll. Det slås lite mer raka bollar och lite mer kontringsspel. Det skulle jag nog säga. Alltså det tog lite tid för mig att liksom anpassa mig till det typen av spel. Jag har ju spelat damallsvenskan en del år och har blivit van vid det. Men norska serien är lite mer fysiskt. Då får man stå emot lite mer. Mm. Men som sagt, nu har du kommit hem och etablerat dig igen. Visat att du är den målspruta som du varit under många år. Du har ju bland annat över 100 fullträffar i Djurgårdströjan. Ja. Vad är hemligheten att du är så målfarlig? Nej, men alltså, jag tror jag sa det i någon intervju tidigare. Men jag tror det var Eskilstuna hemsidan. Att jag har alltid varit där det händer. Och det är ju redan från barnsben liksom. Jag har alltid stått på rätt plats och det är väl det. Och jag tycker om att befinna mig i boxen där bollarna dimper ner. Och sen har man ju lite flyt och så handlar det om lite första intentionen när man får bollen. Vad gör du? Och liksom. Så att, men självklart en del träning också. Så att, det är en blandning. Men det håller i sig. Ja, men det är väl kul. Mm. Men du var inne på det tidigare att en del av anledningen till att det blev Eskilstuna var också att laget ändå har presterat så pass bra under säsongen och ni ligger ju i toppen av tabellen bland topplagen. Hur skulle du beskriva Eskilstuna United anno 2021? Nej, men alltså, som jag sa, en etablerad klubb och det är därför jag valde dem. Bra spelare, bra organisation som vill både utveckla och har mycket på plats redan. Så jag kände mig liksom varmt välkommen när jag bara klev in där på Tunavallen och väldigt bra faciliteter runt omkring som också spelar roll när man har fotbollen som yrke liksom. Så att nej, men en otroligt härlig förening som det ska bli kul att liksom följa dem nu och vara en del av det. Hur ser du på de avslutande månaderna av säsongen? Vad tror du om era chanser? Jo, men bra. Alltså, nu fick vi lite bottennapp här mot Vittsjö i helgen, men det är ju en tuff bortamatch liksom. Men jag ser positivt på det. Vi tar en match i taget helt klart. Det kommer bli en krig in i det sista om den här tredje platsen om man vill ha den. Men annars är att vi håller oss i topp 5. Det har vi lag för och ambitionen är självklart det. Mm. Det är bara att hålla tummarna för att ni håller den ambitionen också. Ja, precis. Som månadens spelare så vinner du Heja-priset på 10 000 kronor som ska gå till något av klubbens CSR-projekt. Vi ska alldeles strax här prata med er hållbarhetsansvarige Emre Güler. Och ni har valt att använda pengarna då till det här jämställdhetsupproret JAG 2030. Vad betyder den typen av satsningar för dig som spelare? Nej, men otroligt mycket. Jag har ju varit med en del år och man har varit med om det ena och det andra. Och det här med jämställdhet är ju liksom en aktuell fråga. Så jag är väldigt för det här projektet eller upproret som Eskilstuna har startat igång. Och ingen annan än jag blir glad av det här. Nej, låter bra det. Mm. Men du Mia, stort grattis till utmärkelsen och priset och varmt välkommen tillbaka till Åbo Stavallsvenskan. Tack så hemskt mycket. Då vill jag välkomna Emre Güler som är hållbarhetsansvarig i Eskilstuna United. Varmt välkommen till Heja-studion. Tack så hemskt mycket. Tack. Du Emre, Mia har ju då fått Heja-priset på 10 000 kronor som ska gå till någon av era CSR-satsningar. Och ni har valt ju det här jämställdhetsupproret som ni kallar det, JAG 2030. Kan du berätta lite grann vad det är för något? Själva förkortningen JAG 2030, JAG står ju för JAG Emre, JAG Mia, JAG Ali eller Fatima. JAG behöver göra mycket mer för jämställdheten i Sverige, oavsett om det är Eskilstuna, Sörmland
eller i Sverige. 2030 appellerar ju på det globala Agenda 2030 och det globala målet nummer 5, jämställdhet. Inom Hjärta United så glidtacklar ju vi 8 av 17 globala målen. Men vi har sett att det finns ett globalt mål som är extra tufft att uppnå 2030. Och det är jämställdhetsmålet nummer 5. Där vi känner att här kan vi göra en kraftansamling för att arbeta mycket tydligare med jämställdhetsfrågan. Inte bara internt, men även externt, och våra sponsorer, våra företagare och kommun. Tillsammans kan vi också liksom glidtackla och jämställdhetsfrågan på ett helt annat tydligt sätt. Som ni kanske sett på våra matchtröjor så har vi en helt ren tröja. Där vi bara har trycket JAG 2030. Där alla våra sponsorer har ställt sig bakom det. Och det här handlar också om ett sätt att ta sponsringen till en modernare nivå. Ta sponsringen till hållbarhetsfrågan och affärsutveckling på ett helt annat sätt. Istället för bara tänka på exponering. Exponering kan fortfarande finnas kvar. Men syn och sist är det hållbarhetsfrågan som vi jobbar med. Mm. Hur har det här, liksom, den här satsningen tagits emot då av era sponsorer och av andra runt omkring föreningen? Väldigt många av de sponsorer vi har är helt överväldigade och känner bara att det är precis det här vi har väntat på. Det är precis det här som är framtidens sponsring. Sponsring 4.0 som det annars heter, att man går ifrån från vd-sponsring till exponering etc. Och så kommer man till hållbarhet för att förstå vad är det för verklighet vår förening lever i. Hur ser lokala samhället ut? Vad har vi för utmaningar i samhället? Hur kan vi som allsvensk fotbollsklubb glidtackla de utmaningar som vi befinner oss mitt i? Vi är ingen liten ö ute i Stilla oceanen. Vi är en del av ett större samhälle. Och kan vi då bygga vår community och bygga Eskilstuna till ett mer hållbarare Eskilstuna och hållbarare Sörmland och Sverige med alla våra hundratals sponsorer, partners, kommun, även statliga myndigheter som vi jobbar med, så fine. Men det är ett sätt att ta det till nästa nivå, och vi är själa glada att Mia har vunnit det här priset och väljer då att stötta JAG 2030. Mia är ju en fantastisk ikon som vi är otroligt glada över att ha i laget. Mm. Och mycket, om jag förstått rätt, handlar just om att ge också tjejerna liksom förutsättningar att kunna leva på sin fotboll på motsvarande sätt som herrallsvenska spelare gör. Hur långt tycker du att ni har kommit i det här arbetet? Vi försöker tänka holistiskt. Hela spelaren ska må bra. Hela spelaren ska kunna både leverera på planen, men även hur kan de med sina ledarskapsegenskaper applicera det ute i samhället? Så att det är ju syvende och sist ett initiativ som kommer från spelarna själva, för när det startade för 5 år sedan. Då är ju de själva som känner att okej, vi kan spela fotboll, men hur kan vi också applicera våra ledarskapsegenskaper ute i samhället? Och det var då det startade igång också med Care United på några av våra seniorboenden. Som sen har vuxit vidare med Ronja-bollen, Work United, arbetsmarknadsuppdrag. Reflect United, där vi tar värderingsövningar internt i våra juniorlag och tjejlag och utbildas kring systerskap, makt, våld, religion, kärlek, kan vara heder etc. Väldigt tuffa värderingsövningar som helt enkelt stärker tjejerna själva. Men det du pratar också om var våra ungdomar och våra akademiker får ju betalt för att de arbetar internt inom Hjärta United. Och det är också ett sätt att försöka se över hur kan vi hjälpa hela människan att kunna stötta dem både på och utanför planen. Det är extremt viktigt, för ska du prestera på planen så måste du också må bra utanför. Och det gäller också att sätta sig i ett sammanhang hela tiden också. Vi är, som jag sa, vi är ingen ö i Stilla havet, utan vi är en del, integrerad del av Eskilstuna och en integrerad del av Sverige. Så vi vill ju också som klubb visa på vad är möjligt egentligen med modern sponsring. Hur tar man det till nästa steg? Och inte bara jobba med logoexponeringar. Hur ska du se dig själv som en integrerad del av samhället, där du blir en part när stat och kommun och näringsliv vill prata för att skapa skillnad?
skapa förbättringar. Precis. Yes. Och det här är ju någonting som vi på Svenska Spel också liksom tycker är beundransvärt. Vi jobbar ju väldigt hårt med att hitta en jämlik sponsring och att killar och tjejer ska ha samma förutsättningar för att utöva det de älskar mest, det vill säga sin idrott. Mm. På söndag så möter ni Växjö hemma och då kommer ni bjuda in egentligen alla fotbollsspelande tjejer i Sörmland till vad ni kallar för Jag 2030-matchen. Mm. Varför är det så viktigt för er att visa upp er verksamhet för de här unga tjejerna runt om i Sörmland? Det handlar framförallt om att visa på förebildsarbetet, att vi har fantastiska spelare i våra lag. Och nu vill ju efter pandemin börja släppa också bjuda in hela Sörmland, flicklagen och pojklagen som finns runt om i Sörmland, för att visa på förebilder, att vi vill komma närmare alla andra i hela Sörmland. För nu var det ett väldigt långt tag sedan så vi kunde bedriva sånt arbete runt om i regionen. Så Jag 2030-matchen är ju liksom ett statement också, att vi kommer jobba ännu tuffare och ännu hårdare kring jämställdhetsfrågan runt om i regionen. Så att Jag 2030-matchen blir också ett startskott. Den 20 oktober har vi till exempel ett hållbarhetsseminarie där vi bjuder in flera av våra större företagare i hela företagarnätverket tillsammans med Mälardalens handelskammare som part. Så att vi ser över också att hela Mälardalen, att vi kan samla fler företag runt om i hela regionen i Mälardalen. Mm. Och sen har vi också i oktober har vi interna utbildningar kring jämställdhetsfrågan tillsammans med RFSISU. Så att det är väldigt mycket som händer kring Jag 2030 just nu. Spännande. Och som sagt, det är väldigt roligt att vi på Svenska Spel kan vara med och bidra genom det här hejapriset till Mia Jalkerud och månadens spelare. Stort tack Emre för att du var med och berättade om Jag 2030 och varmt lycka till med den här satsningen. Tack så hemskt mycket. Tack. Nästa gäst här i Heja-studion är Umeå IKs Monica Jusuba. Varmt välkommen. Tack så jättemycket. Du Monica, du har ju haft en strålande säsong och framförallt en fantastisk augusti månad, vilket gjort att du blivit utsedd då till månadens spelare. Mm. Nej, men ja, känns jättekul. Ja. Mm. Kan du berätta lite grann, hur tycker du själv att augusti har varit? Ja, jag har ju haft väldigt tur skulle jag säga. Alltså, det har gått så flitigt med typ livet om man säger så. Och sen just det här med fotbollen, ja. Tycker jag också att det har gått bra. Det har gått flitigt. Just den här månaden. Så. Ja, för totalt har det blivit 7 mål under säsongen. Varav 5 stycken i augusti. Var kom den här målformen från? Jag tror att jag behövde den här vilan typ. För vi hade ju uppehåll. Så, ja. Hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Vad är dina styrkor? Jag skulle säga att jag är en spelare med bra spelförståelse, snabb, bra på att läsa av situationer. Typ. Mm. Ni i Umeå har ju också då ett väldigt uttalat mål att sessionen i Elitettan bara ska bli ettårig. Ja, att det ska bli en direkt återkomst till Åbos damallsvenskan. Och just nu ser det ut som att ni är på god väg dit. Hur skulle du säga att Umeå IK anno 2021 är som lag? Jag ser mitt lag som en familj. Det är jättebra stämning. Alla kan prata med alla. Och jag tror att det är också det som gör så att vi... är ett starkt lag och vinner matcher. För vi gör det tillsammans och det känns jättebra. Dina framgångar har ju också smittat av sig eftersom du är uttagen i den F18-landslagstrupp som ska spela EM-kval här om någon vecka.
Hur ska det bli att dra på sig de svenska landslagskläderna? Ja, alltså det ska bli jättekul. Det är alltid en ära att ta på sig Sveriges landslagströja. Ja, nej, men det ska bli jättekul. Jag är taggad. Men du, Monica, stort, stort grattis till en fantastisk säsong hittills. Och stort lycka till både i avslutningen av Elitettan och i EM-kvalet här som väntar. Mm. Tack så jättemycket. Då vill jag välkomna Valle Arnundsson, kanslichef på Umeå IK. Varmt välkommen till Heja-studion. Tack så mycket. Du är ju en av dem som jobbar mycket med Vinterakademin, vilken ni nu har valt att skänka de här 10 000 kronorna till. Kan du berätta lite kort, vad är Vinterakademin? Vinterakademin är egentligen att vi erbjuder tjejer extra fotbollsträning under höst och vintertid här uppe i Umeå. Det är för tjejer mellan 10 och 15 år. Och då har vi då träning en eller två gånger i gympahallar. Och då är det då våra antingen spelare eller våra ledare som då coachar de här unga tjejerna som vill träna lite extra vintertid. Är det till tjejer som ni redan har i er ordinarie verksamhet eller är det till tjejer som ni vill få in i verksamheten så att säga? I UIK så har vi ju bara A-lag F19 och F17, så det här är yngre tjejer som då tränar på runt om i Umeå då, i breddklubbarna. Och det här är ju tjejer då som kanske under vinterhalvåret pysslar med innebandy och andra idrotter. Men de som verkligen vill fortsätta spela fotboll även under vintern, det är de som vill coacha lite extra. Så att man bygger en relation med de här tjejerna inför framtiden. För det kan ju vara potentiella spelare i UIK i framtiden. Ja, men verkligen. Hur är intresset från de här tjejerna i breddklubbarna då? Jo, men det går lite upp och ner. Alltså, vi är ju en stark innebandystad här uppe. Så att det märker man att det är jättemånga tjejer och killar som spelar innebandy. Men sen finns det ju en klick som verkligen brinner för fotbollen också. Eller både och försöker kombinera de här olika träningarna. Men du Valle, när Lisa Björk blev månadens spelare i april så valde ni att använda de pengarna till Sommarakademin som väl egentligen är motsvarande sak fast på sommarhalvåret. Ja, Sommarakademin är lite annorlunda för där det är mer som ett läger. Alltså det är under alltså en vecka under sommaren där det är liksom nonstop fotboll kan man säga då, fem vardagar. Då vi kör allt ifrån liksom fotbollsträning med skottteknik, olika övningar, fys, teoretiska övningar och så vidare och så vidare. Vinterakademin, det är ju mer en sak som återkommer varje vecka under cirka, ja vad kan det vara, 15-20 veckor. Så det är en liten skillnad där. Ja, men jag förstår. Hur många deltagare brukar ni ha ungefär på Vinterakademin? Det har varierat lite grann, men jag tror att vi låg väl på ungefär 50 stycken i fjol. Och året före, då hade vi ju över 100. Och det finns en orsak till det. Det är ju att tältet, vi fick ju ett tält här över Umeå Energi Arena. Som då skulle användas till det här. Men det är hård konkurrens om tiden och så vidare. Alla grupper fick testa på att vara i tältet. För då blir det lite mer riktig fotboll. Annars är det ju futsal. Men futsal är också en jättebra träning. Man får träna teknik. Men just 2019 när vi hade tältet uppe, då var det ett högre tryck. För att många vill ju träna riktig fotboll och det förstår jag. Vi får se, en förhoppning är väl att i framtiden att vi kan erbjuda spel inomhus. Om det nu är tältet eller om det är den nya fotbollshallen på Nolia. Även till yngre tjejer och killar. För det vore ju toppen, för jag tror att det skulle ju innebära lyft träningsmässigt. Ja, men verkligen. Kan du ge några exempel på vad de här pengarna som ni får genom att ni har haft spelare som blivit månadens spelare, vad de pengarna går till? Ja, när det gäller akademierna så är det ju rätt enkelt. Alltså vi betalar ju för träningstiderna eller plantiderna. Vi köper in bollar, t-shirt, vattenflaskor. Det kan handla om mat, festisar, frukt. Så det är ganska så här enkla saker som vi vill ha i, alltså som vi behöver. Och det är ju alltid tacksamt om vi kan få ett extra tillskott. Att det kan täcka
om inte hela, men det mesta i alla fall. Mm. Vad betyder det för er som klubb nu när ni har gått så oerhört bra i år och ni har fått månadens spelareutmärkelsen hittills 3 av 4 månader den här säsongen? Vad betyder det för er att få en, liksom, det här kvittot på att ni gör något bra? Ja, men det är fantastiskt. Det är bra go i UIK just nu och vi har fantastiska tjejer som presterar på plan och det är klart det betyder mycket. Det märks på stan att det är mer surr kring UIK just nu. De här extra 10 000, det är ju en sak, men synligheten och att vi har många i laget som har en anknytning till Umeå. Om jag inte helt fel ute så tror jag att det är 14 stycken i vårt A-lag som alltså har gått NIU-verksamheten, alltså gymnasiet här och fotbollsutbildningen. Och det tror jag är unikt bland damfotbollsklubbar i Sverige. Att vi kan ha så många som är från Umeå med omnejd eller någonstans från Norrland och har alltså gått i vår gymnasieutbildning här via NIU och sen hamnat i UK. Så det är vi stolta över. Mm. Kul! Det är roligt att följa er framfart och det är bara att hoppas att ni lyckas nå ert mål om att ta er hela vägen upp i Åbos damallsvenskan direkt och återigen nästa år. Stort tack för att du var med och berätta om Vinterakademin, Madde. Tack så mycket! Svenska Spel är huvudsponsor till Elitfotbolldam och klubbarna i Åbos damallsvenskan och Elitettan. Varje månad under säsongen så delar vi tillsammans ut hejapriset till månadens spelare. Och totalt så bidrar Svenska Spel med 160 000 kronor till klubbarnas CSR-arbete under den här säsongen. Vill du veta mer om Svenska Spel och vår sponsring så kan du läsa mer på om.svenskaspel.se/sponsring. Stort tack för att ni tittade. Vi ses snart igen.